Hej och hå! Idag har jag fått ett ord från Lukas, kapitel 6, vers 46 framåt. Jesus säger så här: varför kallar ni mig herre, herre, när ni inte gör vad jag säger? Den som kommer till mig och lyssnar till mina ord och handlar efter dem, vem är han lik, det ska jag säga er. Han liknar en man som byggde sitt hus och grävde djupt och lade grunden på klippan. När floden sen kom, vräkte den sig mot huset, men den kunde inte skaka det, eftersom det var välbyggt. Men den som lyssnar och inte handlar efter Guds ord, liknar en man som byggde ett hus på marken eller på sanden, utan att lägga någon grund. Floden vräkte sig mot huset, som genast rasade, förödelsen blev jättestor för det huset. Alltså, hur bygger du ditt hus? Är du en kristen som tror som alla andra och så här? Eller är du en Jesu lärjunge som följer Jesus? Som inte bara kommer och lyssnar, utan som också lyder. Som lyder vad Gud säger. Så hur bygger du ditt liv? På sanden eller på stengrund? Gräver du djupt? Som en klok man som bygger på klippan och det kommer stormar och huset håller ifall det är välbyggt. Men om huset du bygger ett som ett luftslott, ungefär så här. Vi har första maj och vi firar första maj i ballongerna. Ballongerna finns överallt och vi kan tycka att yes. Titta, jag har ett slott, jag bor i ett slott. Men om ditt hus du bygger är som ett luftslott, så kan du vara säker på en sak, att det här luftslottet inte kommer att hålla när det blir stormigt. Det är så. Ditt luftslott kommer förr eller senare att spricka. Så bygg ditt liv på Jesus och på Guds ord. Tänk inte att du är så att säga safe. Du är trygg om du kommer och lyssnar. Du ska också lyda hans ord. Göra som han säger. För varför säger ni herre, herre, säger Jesus, om det ändå inte gör vad jag säger? Så bygg huset på klippan Kristus och gör som han säger. Kolosserbrevet kapitel 2, vers 8. Se till att ingen rövar bort er med sin tomma och bedrägliga filosofi, byggt på mänskliga traditioner och stadgar, och inte på Kristus. Det finns massa falsk lära, massa kompromissläror, massa demoners läror vi har pratat om förut. Första Timoteus 4:1. Lyssna inte på falsk lära. Lyssna inte på kompromisslära. Att det är okej så här och så här. Lyssna på Jesus. Låt ingen röva bort er med sin tomma och bedrägliga filosofi, byggt på mänskliga traditioner och stadgar, och inte på Kristus. Så det var kort jag ville säga då. Guds ord är Guds ord och vi får följa det, lyda det. Guds ord är våra fötters lykta och ljus på vår stig. Så följ Jesus och gör som han säger och gå inte vilse. Och var aldrig så här, ha inte en ballongtro, ett luftslotts, ens luftslottstro, utan ha ett Guds ords tro, ha en klippa på Kristus tro. Det enda som håller i stormen. Och det kommer stormar, det är corona nu. Krisen är här och vi har jobbat på olika sätt. Men kolla på kommer här. Där finns ett kors på väggen i vårt hus. Vi har många kors i vårt hus. Här är ett kors. Och håll din blick på korset. Håll din blick på vad Jesus har gjort för dig. Han har dött. Han har uppstått och besegrat Satan. Och besegrat döden, besegrat synden. Och Jesus Kristus är klippan som vi ska stå på och bygga vårt liv på. Så gör det. Kom inte bara och lyssna inte bara, utan gör som han säger. Handla på Guds ord. Säg inte bara herre, herre, utan gör som han säger. Då är du, som han säger, hans mor, hans syster, hans bror. Gör som Gud säger. Det är det enda som gäller nu. Och en viktig påminnelse att ha fokus på Jesus. Hur den stormar omkring oss, så släpp aldrig blicken på Jesus. Han älskar dig och han säger: kom och följ mig. Markus
8:34 framåt. Om någon vill följa mig ska han försaka sig själv, förneka sig själv, ta sitt kors på sig och följa mig. Den som vill vinna sitt liv ska mista det. Den som mister sitt liv för min skull och för ordets skull, för evangeliets skull, han ska rädda det. Vad hjälper det människa om hon vinner hela världen och förlorar sin själ? Hon har stora, stora luftslott. Yeah, vad jag är duktig och fin. Wow, kolla, vad jag är bra. Men pang. Det kommer inte att hålla. Luftslotten spricker. Vad hjälper det en människa om hon vinner hela världen men förlorar sin själ? Och sen vers 38. Den som skäms för mig och mina ord i detta trolösa och syndiga släkte, för honom ska också jag skämmas när jag kommer i min faders härlighet med de heliga änglarna. Så att skämmas för Jesus är ju också att kompromissa och att gå andra vägar och liksom börja bortförklara synden och liksom plocka bort från Guds ord, lägga till och ta bort. Gör inte det. Så skäms du för Jesus i på något sätt, att du liksom gömmer undan budskapet, att du inte vågar vittna om honom, inte liksom vill bekänna att du är kristen. Du skäms för Jesus och det är allvarsord. Läs Markus kapitel 8, vers 38. Gör det på riktigt, det är Guds ord. För att uppmuntra dig att inte leva ett luftslottsliv, ett fejkat, falskt kristet liv, utan leva ett äkta Kristusliv. Äkta liv med Jesus och ta emot hans heliga ande, hans glädje som bara han har att ge dig. Ta emot hans glädje, hans heliga ande. Guds rike består inte i ord och så här mat och dryck ord, utan det består i kraft, i den heliga ande, glädje i den heliga ande. Så var stolt över Jesus, gå med honom, kom och lyssna och handla på hans ord. Var en klok man som byggde sitt hus på klippan, och där stormen kom så höll det huset, för det var byggt på klippan, på fast grund. Klippan Kristus. Så bort med falsk religion, bort med falsk ekumenik, bort med falska läror och in med Jesus, med Kristustro, med fokus på Jesus som är enda vägen. Det finns inga andra vägar. Han är enda vägen. Jesus Kristus. Han är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom Jesus Kristus. Så gå med honom och det gör du säkert, så välsigna dig i Jesu namn. Gå med Gud frimodigt och var inte rädd. Var inte rädd. Gå med Jesus. Han älskar dig. Yes. Ja. Yeah.